bil står Tomelilla. Och det var inte att kallas det 17 autopoäng på öka sig i final. Det var 2 final på dagens final. Men han håller 5 jämte med en. Håkon Nilsson, jämte exakt. Tre rekorder hit. Christer Wolfing, Magnus Nilsson, klar på start. Och där kommer den gröna lampan och det är... Fredrik Lundin, Tomelilla, Wolfing, Tomelilla,